Med hur många procent ökade konsumentprisindex, alltså KPI, under perioden 1980 till 1985. Då får jag gå och titta på den här sidan där jag har konsumentprisindex. Och så ser jag att 1980 så är KPI 100,0. Och 1985 så är KPI 153,8. Och då är det så här att jag tar det nya värdet på det här konsumentprisindex och gamla värdet. Eller tillvärdet delat med frånvärdet. Alltså tillvärde delat med frånvärde. Och Nu ska vi ta oss från 1980, det är det gamla värdet, till 1985 är det nya värdet, alltså tillvärdet. Så då tar jag 153,8 genom 100,0. Och Det här kan man ju slå på min räknare om man känner för det. Men just den här uppgiften så känns det kanske lite onödigt. 1,538. Och Det här man får fram här, det är en förändringsfaktor. Så förändringsfaktorn är 1,538 och hur stor är den här procentuella förändringen? Då? Ja, då får vi ta och titta på den då och göra om den här förändringsfaktorn 1,538 först till ett tal i procent. Det blir 153,8% och sen så drar vi bort 100% från den här förändringsfaktorn. 153,8 minus 100 Det är detsamma som 53,8. Så det här är den procentuella förändringen. Så svar. 53,8% är konsumentprisindexökningen från 1980 till 1985.